Det är den 22 oktober 1992, då kaserner och logement på Kungsbäck, I-14 i Gävle, töms på sitt innehåll. Det svenska försvaret ska spara pengar och den 14:e infanteribrigaden, som tillhör Kungliga Hälsingeregemente, läggs ner. Grundutbildningen av värnpliktiga försvinner alltså helt härifrån. Och det vi nu ska se är en dokumentation över det sista utbildningsåret, blandat med historiska återblickar. Motoriseringen inom försvaret ökar hela tiden, så också på I-14. Men det var inte så länge sedan som fyrhjulsdriften ersatte den en hästkraft starka fyrhovsdriften. Gavleån och larvfötter sörjer för framfarten. Bandvagnens fördelar är många och utbildningen omfattande. Skötsel och service av materielen har vuxit genom åren. Kunnande och kompetens likaså. Och I-14s anläggning har, efter avvecklingen, övertagits av sin personal. Livkompaniet med flera är samlade inför regimentschef Folke Ekstedt i X-huset. Jag tackar på regimentets vägnar för denna och förklarar härmed livkompani vid Hälsingeregemente upphört. Om du har tur så får du någon mer att sitta och prata med. Det är bra. Ska du? Ja, det är bra. Jag litar på dig, ja. Kapten Dan Mattsson förevisar PV-pluton för den amerikanska sång- och dansgruppen Up With People. På det nya året deltar I-14 i vinterövning nedre Norrland i trakten av Hammarstrand. Sjunde och åttonde kompaniet samövar med flyg och pansar. Till någon annan plats och fortsätter att utbilda krigsförband för den svenska armén. Utan vi vet ju att enligt riksdagens beslut så läggs istället Hälsingeregemente ned senast den 30 juni 1994 och kasernområdet i Gävle avvecklas. I och med att regementets sista åldersklass idag befinner sig här på Moed så kan man säga att cirkeln slut. Så här ser pansarvärnsplutonen ur sjunde kompaniet ut anno 1993. De är nu i det närmaste färdigutbildade soldater
bara 2 veckor från utryckning. Under åren 1909 till idag har cirka 90 000 unga män grundutbildats här på Kungsbäck. Och i och med denna utbildning nu upphör så försvinner något fundamentalt både för Hälsinge regemente och garnisonstaden Gävle. En epok går med andra ord i graven. Jag vet att ni värnpliktiga under den här tiden på I-14 har fått många nya kamrater och en hel del av dessa kommer att bli vänner för livet. Efter en tid kommer ni värnpliktiga att sakna era kamrater i gruppen och plutonen och tro det eller ej, men ni kommer efter en tid också att sakna huvuddelen av ert befäl. Överste, sista officerskursen i Hälsinge regementes historia, ett order. Jag vill avsluta med ett citat från Tatius som skrev efter ett besök hos germanerna på följande sätt. Hövdingarna är ledare genom sitt föredöme mer än genom sin maktutövning. Låt detta citat bli en ledstjärna för er kommande officersgärning. I-14s plats i militärområden Nedre Norrland upphörde den 30 juni 1993 och förbandet ingår nu i Milo Mitt. Den 22 juni avtackas regementet av militärbefälhavaren Nedre Norrland. När nu Hälsinge regemente och försvarsområde lämnar Nedre Norrland så tackar jag er för era insatser för Norrlands försvar. En god grund är lagd för fortsatt verksamhet i nya former. Lycka till i det nya militärområdet. Spela Hälsinge regementets marsch.